litet omdöme från Björn Goop här också. Jättefin. Jättefin man. Var det ett sånt lopp som du hade sett att det skulle vara? Var det planenligt det här? Ja, men det var ett sånt lopp jag hade hoppats på i alla fall. Det är så svårt för mig att veta. Jag har aldrig kört honom bakom bilen. Hur fort öppnar han? Vad kommer de andra göra? Många kanske vill ha min rygg och sådär. Så jag lät honom gå på lite grann den första biten på säkerhet. Och sen så, ja, Andreas Häst fick ledningen, så visste jag att jag skulle få ta över. Liksom. Men inte för bråttom. Ta det lite lugnt. Och sen så gick första tusen ett moderat tempo. Jag vill inte köra för fort idag, för att jag menar det är vinter, han är inte van att springa på broddar och det är risk att det sliter mer än gör nytta, utan så jag körde det ganska så moderat tempo och sen så han behövde ändå få en genomköra lite tempo i kroppen nu, det är därför han startar idag, så då fick han springa på för han kände så fin sista 400, så då fick han springa på bara lite lätt. Hur känns det när du lättar lite på tummarna? Oj, det är en skön känsla. Det är en fantastisk skön känsla. Det är alltid så där när hästarna stegar ifrån på ett fantastiskt sätt. Men med den här hästen så är det ju extraordinärt såklart. Det är ju liksom, en annan ras kan man säga. Hade Timo skickat med några önskemål hur loppet skulle köras? Nej, det gjorde han inte. Utan han liksom, det är klart han är rädd om sin häst. Vi vill att vi ska ha det bästa möjligt av det hela. Och det är klart att det är mitt ansvar att försöka göra så bra som möjligt av det. Men samtidigt så måste vi tävla ju. Men han hade inga förordningar. Nej. Han var ju Timon var lite nervös för banan och han skulle fungera med vinterskor och så vidare. Hur löste han det? Ja, men det är klart. Det är inte så konstigt. Det är som hade varit min häst också var jättenervös. Det är klart att det är ett stort värde i hästen och det är liksom, man vill ju, han har aldrig förlorat. Man är alltid rädd för att förlora lite grann. Och sen så menar det är ju, man har tränat mycket och det är alltid svårt att veta. Och sen ska man gå ut och inte, förutsättningarna är de bästa. De är så bra som de kan vara just nu. Men samtidigt så snöar det och det kommer snö på banan och liksom hästen aldrig tävlar på broddar och så. Det är klart att jag är rädd om min bil när jag ger mig ut i vägtrafiken just nu, så det är klart att man ska vara rädd om sin häst och det är klart förståeligt att man blir lite nervös. Men det kändes som att han hanterade det väl? Ja, det känns jättefin. Kan vi göra lite jämförelse för pappa då, Real Express, som du har vunnit Prix d'Amérique tillsammans med? Vad finns det för likheter? Men det finns många likheter tycker jag. Inställningen, konditionen. Vi har jättemycket. Jag tycker den här, och pappan hade också en bra teknik och den här har en fantastisk teknik. Så att liksom det är klart att det är pappas son. Känner du det som har den där speciella relationen med Ridley när du fick chansen bakom Calgary? Ja, men det känner man. Man känner mycket av sina föräldrarna. Det gör man ju när man kör hästen. Man vet efter, ja, men den är efter den och den hingsten, det känner man. Men för den här hästen så ser man ju liksom att det är pappa lite grann upp i dagen. Och det är många som vill se honom i Prix d'Amérique. Nu hoppas vi att han tar loppet på rätt sätt. Hur spännande en sån start ser du där? Åh, skitspännande. Jag har sett fram emot länge såklart. Att ni som fick reda på det här var, jag fick kvala honom och sådär. Så det är klart att det är en dröm liksom, lite grann att han ska vara med i det loppet. Får vi se sen då. Men det är klart att det känns ju jättespännande. Snyggt jobbat idag. Grattis. Tack Paula.